Jag känner mig så obekväm. I början av året, alltså den absolut första videon jag la ut i år var en video om att jag hade kontaktat vårdcentralen för att jag förhoppningsvis skulle kunna få börja en NPF-utredning. Och det är den mest obekväma videon jag någonsin har lagt ut. Jag tvekade så många gånger om jag skulle publicera den eller inte, och jag var både beredd på att få så mycket skit samtidigt som jag var beredd på att folk kanske skulle få en annan bild av mig. Jag är liksom själv uppvuxen med en syn på diagnoser som att det är lågintelligenta personer som behöver gå i en speciell klass för att jag vet inte. Det är bara tråkig jäkla inställning som man har vuxit upp med. Alltså det är ju så här egentligen generellt med alla psykologiska grejer. Det är ju ingenting som man kan ta på. Det är ingenting som man kan se. Har man inte varit med om det själv så har man ingen aning om vad det handlar om. Folk generellt ser på det som att det är svaga människor som drabbas av det här eller som har det här. Och att om man bara liksom skärpte till sig så skulle... Det som gör att jag är darrig över att bara liksom sitta och spela in den här videon, det är att jag kan ju läsa vad folk skriver om diagnoser online och hur man inte tror på det, och liksom folk diagnostiseras för lättvindigt, bla bla. Och det är så många där ute som inte har minsta lilla aning om vad de pratar om men ändå har så mycket åsikter. Av någon anledning så provocerar också det här ämnet så sjukt mycket. Med det sagt så gjorde jag i alla fall en video där jag berättade att det hade hänt massa i mitt liv, att jag hade mått väldigt dåligt. Och jag vet inte hur djupt jag ska dra det här. För jag berättade inte så himla mycket i förra videon. Jag har något dagbokinlägg som jag hittade nyligen. Här hade jag satt lite markörer för jag hittade grejer. Ja, jag tänkte berätta om hur det har gått med utredningen, men jag måste ändå på något vis berätta lite om vart jag kommer ifrån. Första gången som jag började tänka tanken att jag kanske skulle ha ADHD, det var den 27 augusti 2018. Och då hade jag precis varit på en workation, kallas det. Jag åkte iväg med andra kreatörer till ett ställe där vi bodde över, och då hade vi haft en uppgift eller liksom aktivitet där man var i smågrupper, och så skulle varje person ha sin minut eller vad det var där man skulle beskriva ett problem som man har, och sen fick de andra i gruppen ge input på det här. Och efter det så skrev jag så här i min dagbok. När man öppnar upp sig om hur man känner och någon undrar om man har en bokstavskombination. Blev helt ställd och kände mig nerskjuten. Jag är ju inte hyper. Jag har aldrig varit en stökig person. Inte stökig som i liksom leva rövare, alltså bland folk i alla fall. Men vi pratar vidare om annat. Efteråt kommer en informationslänk om ADHD och jag blir lite irriterad. Känner mig utpekad, oförstådd. Jag läser ändå. Om koncentrationssvårigheter, känslighet för ljud och ljus, distraktioner, och börjar gråta för att saker som varit mina egna egenheter plötsligt är en diagnos. Har jag ADD? Så minns jag att jag lyssnade på en bok. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men det är den här boken. Och jag lyssnade på den för att jag var helt övertygad om att min lilla syster har ADHD. Så att jag skulle lyssna på den bara för att liksom typ bevisa det för henne. Och det var som ett skämt, för att när jag lyssnar på den här så är det så många saker som jag aldrig har hört talas om. Som skulle kunna vara ADHD som stämmer in på mig. Och liksom stora problem som jag har, som jag aldrig liksom har förstått varför de är problem. Fram tills dess så hade jag ju en väldigt tydlig bild, som många andra också har haft, att ADHD är när man är superhyper, för att det är forskat på män och pojkar. Det har vi ju blivit varse de senaste åren när det har blivit ett lite mer, alltså ett topic som man pratar om, att det kan se annorlunda ut hos kvinnor och sådär. Sen så går det en massa år av typ förnekelse, för alltså hur mycket folk än säger att så här, ADHD är en innegrej som alla bara drar fram med. Alltså jag vill inte förknippas med det för 5 öre. Jag vill inte att någonting ska vara fel på mig. Jag har liksom haft problem med framförallt hela mitt vuxna liv, ända sedan jag flyttade hemifrån, och alla mina så här, människor som jag har lutat mig tillbaka på liksom försvinner och jag ska ta hand om mig själv. Och jag har liksom under åren, vad ska man säga, viftat bort problemen med att så här, det här är temporärt, det är någonting som jag kan bli bättre på, jag får bara göra bättre nästa gång, eller ända fram tills jag för förra året, 36 år gammal, bara inser att det här är ett mönster. Och det var bara som ett jäkla slag i ansiktet att inse det, och bara så här, jag bara fylldes av hopplöshet på något vis, att alltså jag kan inte säga jag gör det bättre nästa gång, eller bara jag kommer ur den här perioden så kommer allting lösa sig, för att jag ser ju bakåt att
det kommer inte ske, det kommer hända igen. Det kommer hända igen och igen och igen och igen. Jag har försökt att gå till psykolog genom åren, men det har liksom bara blivit värre. Man har aldrig riktigt hittat orsaken till varför jag känner och agerar som jag gör. Så man försöker alltså traditionellt hitta vad saker beror på genom typ trauman i barndomen eller trauman överlag. Det vi kom fram till, ja men de här grejerna som du har problem med, det kommer på grund av att din pappa gjorde så, eller det kommer från att din mamma gjorde så, och jag har inte kunnat relatera till det för 5 öre. Bara det är liksom en återkommande så här line som jag har tänkt för mig själv i mitt liv, att så här, varför mår jag så dåligt? Varför känner jag så här när jag haft en så bra uppväxt, när jag har ett så bra liv? Alltså det har inte funnits någon rimlig förklaring till varför det är som det är. Och det var där de här tankarna kring ADHD började plockas upp igen förra hösten, och jag började läsa på som en galning och titta på videos från folk som har blivit diagnostiserade och vad de upplever och vad de känner och alla sådana här saker. Jag bara känner att jag kan liksom inte leva en dag till utan att få rätsida på det här och få veta vad det är som händer med mig. Herregud vad mörkt det är! Symboliserar mörkret jag känner inom mig. En annan anledning till varför jag inte har pratat om det här, det är att man liksom blir identifierad med sina besvär som såklart inte är 100% av ens vakna tid. Det är som att, precis som med depression, typ att är man deprimerad då ska man ligga i sängen hela dagen. Från morgon till kväll, och man ska liksom bara gråta dagar i ända typ. Hallå? Och det är ju inte så man blir frisk. Alltså man blir frisk genom att göra saker man mår bra av och liksom försöka så här, hitta lyckan i livet. Så lite samma här. Alltså man försöker göra det bästa av situationen, och sen så studsar bara problemen tillbaka till en som en studsboll hela tiden. Jag berättade som sagt i början på året att jag ville påbörja en utredning och att jag kontaktade vårdcentralen och jag fick gå på inledande intervjuer. Sökte som sagt för ADHD, men sen så fick jag höra att det finns möjligheter att jag har ADHD och autism samtidigt. Ni kan googla på ADHD ifall ni undrar hur det kan te sig, och för mig så har det verkligen, den här benämningen, alltså förklarat mig till punkt och pricka, och det är återigen att jag har blivit liksom frustrerad över att saker som jag har tänkt är så här, mina personliga quirky alltså liksom egenheter och min personlighet, det är liksom bara helt plötsligt någonting på ett papper. Men det har samtidigt också varit skönt att läsa om, alltså även fast jag kanske inte har tillräckligt med kriterier för att uppfylla kraven för de här diagnoserna och sådär, så är det ändå så skönt att typ få känna igen sig i någonting och få liksom den här förståelsen och liksom ett varför. För bara att jag kan relatera till det förklarar så mycket av det som psykologer inte har kunnat hjälpa mig med tidigare. Liksom varför känner jag så här? Jo, det är på grund av det här! Och det gör att saker blir så himla mycket lättare att dela med, och då kanske man inte, alltså så här, frågan egentligen, det ni har undrat och varför jag gör den här updaten, det är egentligen så här: hur har det gått med min utredning? Har jag fått en diagnos? Och svaret är att jag inte har fått en diagnos. Och det beror på att jag hamnade hos en person som bara tog min livsgnista och slängde den åt helvete. Så jag har i princip typ pausat nu. Jag ska inte gå händelsen i förväg, men man går på de här inledande intervjuerna och sen så får man komma vidare till en person som ska liksom utifrån intervjumaterialet liksom göra en bedömning, och de ställer också lite så här standardfrågor, typ hur var din barndom, har du några missbruk, har du några trauman? Jag vet inte om det var kanske 10-15 standardfrågor eller något sådär som jag skulle svara på, och jag har hört, för jag har skrivit en del med några av er som har genomgått en utredning och som har berättat lite hur det har gått till för er. Och jag har liksom fått höra från några att de här mötena har varit som en diskussion kring intervjumaterialet, och det tycker jag låter rimligt. Men för mig var det liksom som ett korsförhör. Alltså jag upplevde liksom att när jag gick in i rummet att hon bara såg på mig och på 0,5 sekunder bestämde sig för att jag är inte här av rätt anledning. Och att jag bara överdriver. Bara för att jag har fina kläder och hade borstat håret en dag typ, så är jag en tjej som har livet förspänt men som inte klarar någonting. Och därför måste hitta någonting att skylla på. Det första som jag kommer in i det här rummet, jag hinner inte ens ta med jackan. Så frågar hon mig, aha, så du vill ha en ADHD-diagnos?
Jag vet inte ens vad jag ska svara på det. Alltså bara, jag vill veta vad som händer med mig. Det är därför jag är här. Alltså jag har inte ens tagit om jackan, jag har inte landat i stolen. Jag vet inte knappt vad vi ska göra här idag. Jag känner mig redan ifrågasatt. Det finns liksom sätt man kan säga saker på. Och hon var inte smooth för 5 öre. Man måste informera. Så man hade kunnat säga så här att det är väldigt många som hör av sig och vill ha en utredning idag. Så vi får väldigt många ansökningar och alla kan tyvärr inte gå vidare för att platserna är fulla, liksom det är för långa köer och så vidare. Men vi ska se vad vi kan komma med det här. Men hon sa i princip att jag har typ 20 såna här möten om dagen med folk som tror att de har ADHD. Jag känner mig typ redan som att jag inte är välkommen, att jag tar hennes tid, som att jag inte tas på allvar, helt det motsatta mot vad min första intervju var. Hon bad mig att rangordna mina största problem från 1 till 3. Och det kan man göra, men hon liksom... Jag visste ju som sagt inte ens vad mötet handlade om och hon bara rangordna dina största problem från 1 till 3. Jag reagerar så som jag gör i alla pressade, stressade situationer. Alltså det är samma sak typ om någon som pratar engelska kommer upp till mig på stan och jag blir lite överrumplad att jag ska prata engelska. Så glömmer jag allt jag kan på engelska. Jag kan inte prata engelska, jag kan inga ord, jag kan knappt säga vad jag heter på engelska. Och precis så blev det liksom under mötet att jag bara så här, jag blev blank i huvudet och vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad mina problem är, jag vet inte vad jag har känt de senaste åren. Alltså inte ens de senaste veckan, jag visste inte vad jag kände i morse. Alltså jag är helt jävla tom här inne. Och när jag väl skulle säga, jag kommer inte ens ihåg vad jag sa för att jag är helt, fick blackout typ. Säg att jag sa att ett av mina största problem är att jag har återkommande depressioner. Alltså varje år, flera gånger om året. Och det känns inte normalt. Och hon bara, är det ditt största problem? Bara, men jag känner mig som sagt inte välkommen för 5 öre. Och när jag kommer ut därifrån så har jag fullskalig panikångest. Jag var upprörd vid det tillfället och hoppades typ på att det kanske var jag som blev nervös och misstolkade situationen. Hon kanske inte menade så. Jag kommer tillbaka till henne vid ett annat tillfälle för att jag fick utskrivet medicinering. Jag ska prata lite mer om det. Men jag kommer tillbaka till henne vid ett annat tillfälle och hon är precis likadan. Jag märker att hon tror inte på något jag säger, hon tycker att jag överdriver, hon lyssnar inte, hon pratar över mig, hon misstolkar saker hela tiden. Jag har varit hos en arbetsterapeut, vilket är superbra när man söker till vårdcentralen, att man får möjligheten att gå till en arbetsterapeut. Hon som jag har varit hos har hjälpt mig skitmycket med så här struktur i vardagen och sånt där. Och hon sa, jag berättade bara för den här kvinnan som var så otrevlig att jag hade varit hos arbetsterapeuten och arbetsterapeuten hade sagt att det hade varit enklare för henne om jag hade haft en diagnos innan jag kom till henne, för då hade hon vetat hur vi skulle liksom attackera mina problem typ. Och jag skulle bara återberätta det och jag får inte ens prata klart, utan hon bara, du har ingen diagnos. Jag bara, nej jag sa inte det. Alltså jag berättade att arbetsterapeuten sa att det hade varit enklare om jag hade det innan. Sådana saker over and over and over again. Hon hade också ställt en fråga på mötet innan där när jag fick panikångest om jag visste någon i familj eller släkt som var diagnostiserade. Och jag visste inget då. Jag har väldigt lite kontakt med mina släktingar så att fram till det andra mötet så hade jag skrivit med min moster som berättade om lite diagnostisering i släkten och sånt där. Så att jag tänkte att när jag kommer tillbaka till det andra mötet med den här otrevliga kvinnan att jag skulle berätta det. Så att jag säger typ, ja förresten jag vill också lägga till en sak angående det vi pratade om sist. Och jag får inte ens prata klart. Och hon bara, du menar det om din pappa och att du har högt blodtryck? Vill man medicinera ADHD så behöver man ta medicin som ökar blodtrycket, så det är inte bra för mig. Så det skulle inte vara bra om jag tog det. Men, så det var därför hon sa så. Men jag bara, nej. Kan jag snälla få prata till punkt? Alltså ni fattar. Alltså jag var så jävla trött och liksom så här bara uppgiven typ när jag gick därifrån. Och så typ jävla arg också. Och jag vet att jag borde ha gått tillbaka till hon som jag hade intervjuerna med och berättat om det här. Men jag var redan låg på energi som det var på grund av mitt läge i livet då. Så jag orkade liksom inte, jag orkar inte. Och bara liksom tanken på att jag kan hamna hos en sån här person igen. Jag bara orkade inte ens tänka på det. Och det handlar inte om att så här, någon inte tror att jag liksom uppfyller kriterierna. För det skulle jag kunna höra om någon bara sa det. Alltså, du uppfyller tyvärr inte kriterierna så vi kan inte skicka vidare dig. Fine. Men att bara bli så mottagen på det sättet, nej.
Med det sagt så har jag blivit erbjuden hjälp hos arbetsterapeut och jag gick några gånger i våras. Sen så har det varit ganska skönt att få ett break från det hela för att jag har också behövt ta in allting som har hänt och liksom bara förstå vad som har hänt och reflektera över livet och liksom nya vanor som jag behöver få in och liksom nya sätt att göra saker på. För att komma vidare i utredningsprocessen så behöver man även göra som, vad heter det? Man behöver ta prover för att utesluta att det är något annat i kroppen som gör att man mår som man mår. Jag har gjort prover och de såg bra ut. Man behöver också testa medicinering för att se om det kan hjälpa en. Jag blev erbjuden ett läkemedel som heter Voxra i alla fall. Och jag upplever att det har hjälpt mig en del. Jag vet inte hur mycket, för det har också varit mycket livsstilsförändringar för mig. Till exempel så har jag slutat med mina onlinekurser, vilket var ett stort stressmoment. Jag har gått ner i tid på jobbet, vilket också har varit mycket sådana där grejer. Så jag vet liksom inte hur mycket som är bara de grejerna och vad som är medicineringen, men tillsammans i alla fall så är det många faktorer som har gjort att det går bättre nu och det känns skönt. Med det sagt så känner jag fortfarande, alltså det är även idag när jag sitter här så är det jag har fortfarande problem. Alltså jag har fortfarande samma problem som jag hade för 1 år sedan, även om jag var mer uppgiven då och depressiv också. Folk har frågat mig så här, och jag har frågat mig själv också så här, vad får jag ut av en diagnos? Alltså så här, jag vet ju redan så pass mycket att alltså bara grejen att jag kan relatera till problematik som berör dessa diagnoser gör ju att det blir lättare för mig att hantera mig själv. Och jag kan inte medicinera för att jag har redan högt blodtryck, så att det skulle inte vara bra för mig. Så vad får jag ut av att göra det här? Men det är ju ändå skillnad på att gå i ovisshet och tro sig veta någonting och att faktiskt veta det på riktigt. Så att alltså jag tror att det hade gett mig så mycket liksom själsligt att bara få liksom på ett papper och bara få veta det. Precis som jag fick på papper att jag hade en utmattningsdepression. Det var som att jag kunde ta det mer på allvar. Idag är jag liksom i ett läge där jag inte, alltså jag som sagt har pausat för att jag det känns också klassiskt att man bara så här, man skjuter upp att ta kontakt med vårdcentralen, skjuter upp ens problem tills det kommer bli akut igen. Då kanske jag hör av mig igen och jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte. Jag frågar mig varje dag, orkar jag gå på det här igen? Orkar jag möta personer som ser på mig på det sättet som den där kvinnan gjorde? Är jag stark nog att göra det? Och jag är också så här, jag gaslightar också mig själv varje dag. Och det här gjorde jag också när jag var sjukskriven för utmattning. Att bara så här, är det verkligen så illa? Har jag verkligen de här problemen? Nej, jag hittar på det här. Liksom allting som alla säger till en, allting som folk skriver online, allting som den här kvinnan sa till mig. Alltså jag ifrågasätter mig själv. Jag har inte gått in på någonting om vad mina problem faktiskt är i den här videon, och det är för att den skulle bli alldeles för lång om jag gjorde så. Det är liksom ett kapitel i sig. Men jag tittade på en video av en amerikansk youtuber som satte ord på allting jag känner. Ni får gärna titta på den här videon. Jag känner igen mig i så sjukt mycket. Jag kan inte ens avrunda det här samtalet nu, för jag känner mig så, jag vet inte, jag vill inte börja överanalysera allting jag sagt nu. Så vi säger bara hejdå. Hejdå!